har gått vidare till finalen. Hur känns det? Jätteroligt. Vi bara hoppade och skrek när vi hörde det. Jättespännande. Det är ju vår stora chans att förverkliga vårt projekt eftersom att vi behöver en del rätt dyrt material. Som ni inte hade kunnat få tag på annars? Ja, vi behöver en rätt avancerad elmotor för att driva det här. Och de är rätt nya på marknaden. Så då har vi möjlighet att köpa en, annars hade det sett lite svårt ut. Och vad händer nu närmsta veckan? Nu är det att få fart på projektet ordentligt och använda de här pengarna som det har genererat och verkligen förverkliga det här. Så att i sommar så kommer vi kunna köra Evolo. Det är målet. Så det ska bli skitkul. Vad ser ni fram emot mest under terminen nu? När vi får upp den här vattnet, då blir det glädjetjut. Utan dess like. Vi har ju jobbat med det här under hela hösten, så att det är verkligen något man ser fram emot.